Sista delen i det här lilla kursen med ligningar, den handlar också om ligningar med parenteser. Jag har kallat den här delen för ligningar med parenteser 2. Här är lite mer avancerat regning med parenteser. Inte så väldigt avancerat, men ja, du får se hur det ser ut. Vi har jag har tre exempel som jag visar först. Första här, 2, parentes, x minus 3, plus 3, men plus 2 är lik 5, parentes, 2x minus 1, minus 7. Och det första vi måste göra här är att gange ut parentesen. Och vi får då den gången den, och så den gången den. 2 gånger x först. Så får vi 2 gånger 3. Men sant? När du ganger parenteser så må du huska på att alla tal, alla bokstäver har ett fortecken. Så föran x:en här så står det egentligen plus. Och det står också egentligen ett tal. Plus 1x. Och föran totalet här framme så står det också en plus. Och här borte så står det också plus föran 5. Och det står plus föran 2. Så när vi ganger parenteser så utnyttjar vi det. För reglerna säger att man ganger fortecken med fortecken, tal med tal och bokstav med bokstav. Så det som sker här helt i begynnelsen av i den första parentesen som vi ska gange här. Då tar vi plus gånger plus och då får vi plus, men vi gidder inte att sätta plus föran det här. Så får vi 2 gånger 1 och det blir 2. Och så har vi en x till slut. När vi gånger med det andra ledet i parentesen här, så får vi plus gånger minus och det blir minus. 2 gånger 3, det blir 6. Då försvinner parentesen och så har vi bara plus 2 igen på den sidan. Plus gånger plus blir plus. Det gidder vi ikke å skrive. 5 gånger 2 blir 10. Og så har vi x. Så er det 5. Nei, plus gånger minus igjen. Og 5 gånger 1 blir 5. Og så forsvinner parentesen, så får vi minus 7 på slutten. Så samler vi tallene på 2x. Minus 6 plus 2, det blir minus 4. Her får vi 10x. Minus 5 minus 7, det blir bare stadig mer minus, så det er minus 12. Da ser vi at vi har fått regnet ut hva tallene og x'ene er på hver side. Og vi har minst x'er på den siden, så det er dem som går bort. Da tar vi minus 2x på hver side. Og står igjen med minus 4 her. 10x minus 2x blir 8x. Da får vi minus 12 her. Og da har vi minus 12 på den siden. Det skal ikke få lov å stå der, så vi tar pluss 12 på begge sider. Minus 4 pluss 12 blir 8. Så har vi 8x her. Minus 12 pluss 12, det blir ikke noe igjen av den, så 8 er like 8x. Så snur vi ligningen, så vi får x'en først. 8x er like 8. Og til slutt deler vi på tallet foran x, som er 8. 8x delt på 8 blir bare x. 8 delt på 8 blir 1. Så løsningen her er at x er like 1. Så er det en prøve på svaret. VS, HS. Kan hende vi må bruke 2 kolonner her. Vi får se. Her stod det 2 parentes x minus 3 pluss 2. Og der stod det 5 parentes 2x minus 1 minus 7. Vi skal sette inn 1 i stedet for x her. Parentes 1 minus 3 pluss 2.
5, parentes 2 gånger 1, minus 1, minus 7. 1 minus 3 blir minus 2. 2 gånger minus 2, plus 2. 5 gånger, så får du 2 gånger 1, det blir 2, minus 1. Så minus 7. 2 gånger minus 2 blir minus 4, plus 2. Och 2 minus 1, det blir 1, gånger 5. 1 gånger 5 blir 5, 5 minus 7. Minus 2 plus 4. Minus 4 plus 2, det blir minus 2. 5 minus 7 blir också minus 2. Så pröven visar att svaret är riktigt. Här. Så vi måste lära oss att gånga parenteser för att lösa sådana ligningar som har parenteser i sig. Det var ju kanske något du skulle ha lärt tidigare i ett kapitel med algebra. Jag har inte fått lagt en kurs om algebra ändå, så ja, du får på en måte nöja dig med det här. Här är exempel 2 på ligningen med parenteser del 2, 3, parentes 2x plus 3. Plus 7. Det är vänster sida. Och så höger sida. 5, parentes, 2x minus 1, minus 7. Första vi måste göra här är att gånga ut parentesen. 3 gånger 2x är 6x. 3 gånger 3 är 9. Så får vi plus 7 där. 5 gånger 2. 5 gånger 2x är 10x. 5 gånger minus 1 är minus 5. Minus 7. Då får vi 6x. Och 9 plus 7 blir 16. Här har vi fortsatt 10x. Minus 5, minus 7. Det blir bara mer minus. Minus 2. Då ser vi att det mesta x har på höger sida, och det betyder att x står på vänster sida och bort. Då måste vi ta minus 6x på var sida. Och när vi tar bort 6x här så blir det här borta. Och vi står igen med plus 16 som är detsamma som 16. 10x minus 6x är 4x. Och så har vi fortsatt minus 12 här. Men den må bort. Och för att få bort minus 12 så tar vi plus 12 på bägge sidor. 16 plus 12 blir 28. Så 28 är lik 4x. Och då snur vi ligningen för att få x:an först. 4x är lik 28. Och så delar vi på bägge sidor på talet föran x som är 4. Och då får vi att x är lik 28 del på 4 som är 7. Så det är svaret där. Pröva. VS, HS. Och då får vi 3 parentes 2 gånger 7 plus 3 plus 7 på den sidan. Så får vi 5 parentes 2 gånger 7 minus 1 minus 7 på den andra sidan. Så regner vi ut parentesen först, 14. Alltså 2 gånger 7 blir 14, plus 3 är 17. Där står det 3 gånger 17, plus 7. 2 gånger 7 är 14, minus 1 är 13, så vi får 5 gånger 13 här. Minus 7. 3 gånger 17, kanske inte så lätt att finna ut av i första omgång, men vi kan sätta upp som ett regnestycke här. Och då sätter jag det tosiffratalet först, så får vi 17 gånger 3. 3 gånger 7 är 21. 3 gånger 1 är 3 plus 2 är 5. Vi får 51 istället för det här. 51 plus 7 där. Så kan vi ta 5 gånger 13 på samma måten. Vi sätter 13 gånger 5 upp här. 5 gånger 3 är 5. 15.
De där är en i minne. 5 gånger 1 är 5 plus 1 är 6, 65. 65 minus 7. 51 plus 7 är 58. Och 65 minus 7 är också 58. Så pröven visar. Att svaret är riktigt. Det är inte det vi ska skriva hela tiden. För att pröven visar att svaret är riktigt. Det tränger inte nödvändigtvis att visa att lösningen är riktig. Man kan ju få rätt svar utan att ha löst uppgaven riktigt. Men vi hoppas ju att vi löser uppgaven riktigt och får riktigt svar. Som att pröven ska kunna bekräfta att både svaret och uträkningen är riktigt. Men det kan ju aldrig vara helt säker på det. Men det blir ju filosofi. Vi ska se på ett till exempel på ligningen med parentes av del 2. Här är ju ganska vanskliga grejer, speciellt hvis du inte har hållit på med algebra tidigare i någon särlig grad. Det här med gång i parentes. Vi ska se på det exemplet, det är på nästa sida. Och det exemplet ser sån ut. 12 minus 2 parentes 2x minus 3 är lik 5 parentes x minus 3 minus 3. Så det vi må börja med, det är att gange ut parentesen. 12 kan ju bara stå här. Och vi kan också bara la minus stå här. Så att vi kan gange parentesen med, inte minus då, men med plus då. Så hvis vi tar 2 ganger 2, så får vi 4. Vi får 4x. Ja, men sant? Når vi ganger uten å ta med minusen, så må vi passe på å ha parentesen med videre. Så vi får 2 ganger 2 er 4x. 2 ganger minus 3 er minus 6. Sånn. Er lik. 5 ganger x er 5x. 5 ganger minus 3. Plus gånger minus blir minus. Och 5 gånger 3 blir 5. Minus 3. Så kan vi lösa upp den här parentesen här. 12. Så får vi minus 4x. Det står egentligen plus där, så den blir till minus. Och den minus som står där, den ska bli till plus. Och här kan vi sätta upp 5x. Så har vi minus 15, minus 3, det blir bara mer minus, minus 8. Det vi står igen med på den här sidan är 12 plus 6, det är 18. Minus 4x. Det ska vara lik 5x. Minus 8. Så ser vi på ligningen. Hvor har vi mest x? Jo, det är mest x på den sidan, för den här x-grejen är minus. Och för att få bort minus 4x så må vi plusse til 4x på begge sider. Og da har vi bare igjen på denne siden 18. 5x pluss 4x, det er 9x. Minus 18. Så må vi få bort minus 18, og det får vi bort ved å ta pluss 18 på begge sider. 18 pluss 18 blir 36. Som er lik 9x. For minus 18 pluss 18, det blir jo ingenting. Så den blir borte. Så snur vi ligningen igen. 9x är lik 36. Och så delar vi på talet föran x på bägge sidor. 9x delt på 9 är 9, är x. 36 delt på 9 är 4. Så här är lösningen. X är lik 4. Så är frågan, klarar vi att sätta här på prova igen? Skriv upp. Prova. SOS. Skriv upp ligningen då vi startar. Hver side på seg. Sånn, og så bytter vi ut x-en med 4. 12 minus 2. 2 ganger 4.
minus 3. 5. 4 minus 3. Så. Då tar vi parentesen först. 2 gånger 4 är 8. Minus 3 är 5. Så här ska det stå 2 gånger 5. 12 minus 2 gånger 5. Här ska det 4 minus 3 blir 1. 5 gånger 1 blir bara 5. 5 minus 2. Där får vi 12 minus, och 2 gånger 5 blir 10. Du må inte ta 12 minus 2 här. För gången ska alltid föregå för plus och minus. Så här får vi 12 minus 10 på den sidan där. 5 minus 2. Nej, det ska inte vara minus 2, det ska vara minus 3. Jag ser jag har tog med fel tal ned där. 5 minus 3 blir 2. Och 12 minus 10 blir också 2. Så pröven visar igen. Att svaret är riktigt. Det var det. Så då till slut i allra sista delen av det här kurset så ska jag sätta upp någon uppgave med ligningen med parenteser som är ganska vanskelig, sånt som det vi har sett på här. Tack för uppmärksamheten.